lagade gasmasker, fläktade månader och väggar med tak. Jag filmade nyss, igår, Norrköpings vattentorn i Vilbergen. Jag vet många, jag vet att det är en hel del ställen som är mystiska som jag skulle kunna filma och länka koordinater till. Vill ni det? Om ni vill det, så skriv det. Jag vet bland annat en häftig mast ute i skogen i Kolmården som är högre än vad Eiffeltornet är. Den är 327 meter hög. Vill ni att jag ska göra en video när jag besöker den, så skriv det och tumma upp denna video. Så ses vi. Jag har många ställen, mystiska platser jag känner till, som jag tänker visa er om ni vill. Vill ni det? Skriv det. Hej, vi ses.